Just Bukt vid bollen. Skott i mål. Västerås tar ledningen än en gång i de här kvartsfinalmatcherna. Och det är Magnus Joneby, kaptenen, som gör 1-0 för hemmalaget i den 13:e minuten. Sjöström flippar upp den där. Boll. Ja, den är jättefin och det är friläge. Och det är 2-0 för Västerås. Vilken fin boll upp från Patrik Sjöström till Ted Bergström. Och det är 2-0 för VSK. Matchminut 29. Har ju varit, han har inte synts så mycket och då kliver han ner och ska hämta bollen och vill göra det. Att, se. Bolltapp där från William Arvidsson ger möjlighet för Västerås, tar sig in i straffområdet och sen fyller man på bra också och kommer till avslut. Och det är 3-0 också, Martin Landström. Eller Felix Persson var det, ingen Felix. Annan. Ja, här kommer Bergström istället. Ted Bergström. Ja, hakas upp och det är straff. Han får med sig straff där, Ted Bergström. Då har han chansen att göra 4-0 mot Timfors. Sjöström höjer klubban och skickar bollen i mål. Stenhårt upp i taket bakom Timfors. Och 4-0 för Västerås. Matchminut 54. Ja, det är bra bollvinst av Simon Jansson som skapar läge för sig själv och skickar in 5-0 för Västerås. Det drälls i villaförsvaret. Jansson är snabb att ta hand om det. Och frågan är om Västerås är på väg att avgöra den här matchen. Variant? Nej, det blir skott från Bergström och då kommer 6-0 också. Då är han tvåmålsskytt i matchen. Gjorde ju 2-0 också. Nu 6-0 i 73. Och rullgardinen är neddragen. Ja, den här kvällen för Villa Lidköping. Femte målet där för Edsbyn förresten. Daniel Burvall Jonsson som är tvåmålsskytt i matchen. Det är drygt 5 minuter kvar plus ett par tilläggsminuter. 3 mål skiljer. Här kommer Villa Lidköping. Broberg och det är mål. Ja, då spricker nollan ändå för Villa Lidköping. Joel Broberg gör mål för 6-1 ändå för Villa. Broberg som har gjort mål i de tidigare matcherna också gör sitt tredje totalt i serien. Det är inte första och det är inte sista gången det har hänt i kommentatorsammanhanget. Det blir precis tvärtom. Här är fina dragningar och det är 7-1 också. Och Ted Bergström har vi ju plockat fram som kanske matchens lirare. Han gör hat-trick ikväll. Ja, 7-1 i 88.